Om du vill så kan Canvas skicka avisering till dig till din e-postadress så fort det händer någonting i en kurs där du antingen är lärare eller student. Ibland kan det komma väldigt mycket information och frekvensen av hur mycket information som du vill ha, den kan du själv styra under konto och aviseringar. Och frekvens man kan välja mellan är att du vill genast veta när någonting händer, att du vill ha en daglig sammanfattning, att du vill ha en veckovis sammanfattning eller att du inte vill ha någon avisering kring det. Och detta kan man då välja över varje aktivitet som händer här. Om man vill veta mer om en speciell aktivitet, vad det innebär, så kan man lägga muspekaren över så kommer det upp en liten information. Så för varje aktivitet eller avisering som Canvas kan meddela dig om så kan du då välja frekvensen här. Nu är den inställd på meddela mig genast, vilket kan innebära att du kan få ganska så mycket information. Kanske lite mer än vad du behöver. Jag är själv inne i lärplattformen nästan varje dag, så därför vill jag inte ha någon avisering till min e-postadress. Så jag väljer att klicka i att jag inte vill ha någonting. En sak som jag vill ha dock, det är att jag vill ha en avisering när någon skickar mig ett meddelande. Det som kallas för konversationer. Antingen om jag blir tillagd i en konversation eller att någon skickar ett nytt meddelande till mig via det som kallas för inkorgen då. Så vill jag ha det till min egen e-post. Och när jag får meddelanden där så kan jag också svara via min egen e-post. Så går det tillbaka till rätt person. Om det är så att du har laddat ner Canvas-appen, antingen för lärare eller student, till din mobila enhet så får du även den här kolumnen. Och då kan du också styra vilka push-aviseringar du vill ha till din enhet i den här appen. Och är det så att du har valt push-aviseringar för några av dessa men du ändå inte får dem i din mobila enhet så ska du gå in i inställningar. För det kan vara så att appen i sig inte tillåts att skjuta ut ett meddelande till dig.